Oj, det kan inte sånt till sig. Lite Gunilla i det hela kanske. Ja! Katten känner kärleken som strömmar ut ur den. Det är just. Ja, ni får inte filma här. Jag har skaffat ett handikapppass. Men är gravid så tycker jag att man kan räkna som handikapp. There are about 7 million stray cats. 7? Alltså jag vill ju rädda varenda katt. Det är 7 miljoner. Svenska Hollywoodfruar tisdag 21.00 på TV3 och via Free.